I en tidigare video i den här serien så har vi tittat på begreppet differentierbar funktion. Och det vi ska göra nu är att vi ska plocka ut en del av den definitionen och införa någonting som kallas för en differential. Så låt mig påminna om vad som menas med att en funktion av flera variabler är differentierbar. Så vi säger att en funktion f av två variabler, fxy, är differentierbar. Så differentierbar i en punkt xy, låt oss kalla den för xy nu. Om följande gäller. Så om vi går en liten bit bort från punkten xy, och låt oss kalla en liten bit bort här för delta x och delta y. Så vi tittar på funktionsvärdet i en punkt en bit bort. Jämför med funktionsvärdet i xy. Så vi tittar på den här differensen. Och jag tänkte kalla den differensen för delta f. Då säger vi att den här funktionen är differentierbar om den differensen väl kan approximeras med att man följer tangentplanet istället. Och att vi följer tangentplanet, det kan vi uttrycka som att den här differensen kan skrivas som derivatan f'x i punkten xy gånger delta x plus derivatan f'y i punkten xy gånger delta y. Och plus något litet fel här. Och det felet, det är proportionellt mot avståndet vi har gått bort. Så har vi förflyttat oss delta x och delta y i x respektive y-riktningen. Så har vi gått roten ur delta x kvadrat plus delta y kvadrat bort. Och det är proportionellt mot det här, felet är proportionellt mot det här avståndet med en proportionalitetskonstant som inte är en konstant egentligen då, utan det är en funktion. Och den här går mot noll. Nu ska det vara en funktion av delta x, delta y här. Så det är en funktion som går mot noll då delta x och delta y går mot noll. Så plus en funktion rå av delta x, delta y gånger det här avståndet. Och den här, den går mot noll. Då den här förflyttningen går mot noll. Så den här går mot noll, noll. Så kan vi skriva f på det här viset. Vi kan uttrycka delta f på det här viset. Med ett fel som är litet som kan beskrivas med hjälp av den här funktionen rå. Då är den differentierbar. Och jag tänkte införa en beteckning här på den här biten som motsvarar förflyttningen längs tangentplanet. Den kommer jag kalla för df. Och det är den som kommer att vara intressant här snart. Och det här kallar jag då för felet. Och skulle vi rita det här i en figur. Det gjorde jag tidigare i videon som handlade om differentierbarhet. Men låt oss rita figuren ändå här. Så vi har z-axeln. X-axeln. Y-axeln. Och nu är det ganska trixigt att rita här, men vi ska se om jag kan få till en figur. Vi har punkten xy, den intressanta punkten vi studerar. Och här har vi då ytan här uppe i punkten xy. Och sen förflyttar vi oss i x-riktningen. Delta x-steg. Nu ska det föreställa att delta x är litet här, men jag kommer att överdriva så vi ser vad som händer. Och i y-riktningen, nu ska det inte vara den punkten, det blir snarare den här punkten. Så här har vi punkten xy och där har vi själva ytan här uppe. Och i y-riktningen så går vi delta y-steg. Så där har vi y plus delta y. Låt mig rita ut hela den rektangeln. Så att f av x plus delta x, y plus delta y. Det beräknar vi alltså i den här punkten som är x plus delta x, y plus delta y. Och då säger jag att funktionsvärdet är här uppe i den punkten. Och så har vi funktionsytan. Den kanske ser ut någonting sånt här. Och den svänger på detta viset. Så. Så när jag bildar den här i vänsterledet, den här differensen. Så det jag gör då är att jag tar
funktionsvärdet i den här punkten minus funktionsvärdet i punkten jag startar med. Så det här avståndet är då delta f. Och när jag bildar högerledet här, jag tittar på den här df, så motsvarar det att jag följer tangentplanet. Om jag följer tangentplanet här till punkten, till ytan i den här punkten på det här viset, så har den här linjen, den har lutning f'x i punkten xy. Och i och med att jag går delta x steg så kommer höjdskillnaden här, när jag går härifrån till hit, så kommer den här höjdskillnaden vara f'x gånger delta x. Och fortsätter jag följa tangentplanet upp på det här viset, så kommer den här linjen, den kommer ha lutning f'y, den kommer vara samma som den här lutningen. Och i och med att jag går delta y steg så kommer höjdskillnaden här, den kommer motsvara den här andra termen. Så om jag följer tangentplanet bort till den här punkten så kommer skillnaden från ursprungspunkten och hit, den kommer motsvara df. Och det jag har kvar då, det är själva felet i approximationen, och det har jag där. Det är det som skillnaden mellan tangentplanet och ytan. Och att den är differentierbar, det betyder att approximationen med tangentplanet är god om delta x och delta y är liten. Det vill säga att felet blir litet och relativt mindre och mindre om jag gör delta x och delta y mindre och mindre. Okej, så nu har jag gjort hela den här långa introduktionen. Men det jag vill komma fram till här är att det här är alltså att följa tangentplanet är en god approximation till att följa funktionsytan när vi är nära en given punkt. Och jag kallar den här också för df. Och det är för att den här är då en funktion som vi använder för att approximera funktionen f. Och den kallas för differentialen till f i punkten xy. Så jag kallar den här för df. Egentligen borde det vara df i punkten xy, men jag skriver bara df. Och den definierar vi alltså som f'x i punkten xy gånger delta x och så plus f'y i punkten xy gånger delta y. Men man brukar inte skriva delta x och delta y, utan i litteraturen så brukar man använda dx och dy istället som beteckningen. Så det här är den vanliga beteckningen på denna biten, att vi använder dx och dy. Så här har vi då definitionen av differential. Så det här är differential. Så differentialen av f i punkten, så i punkten xy. Så differentialen av f i punkten xy är helt enkelt en funktion av två variabler, av dx och dy. För om jag känner till vilken punkt jag har x och y, så är ju de här tal, så den är tal och den är tal. Så det står bara tal gånger dx plus ett tal gånger dy. Men vi ser ju här att differentialen, vilken funktion jag får, det beror på vilken punkt x och y jag väljer. Så egentligen pratar jag om oändligt många olika funktioner. Jag har en differential i varje punkt x och y. Men när jag väl bestämt x och y så är det en funktion av de två variablerna dx och dy. Så det är definitionen av differential. Och innan jag slutar, jag ska göra en lite längre video här, så tänkte jag då visa vad man kan använda differentialen till. Och den används, precis som jag indikerade här i introduktionen, om vi vill approximera en funktion så kan vi göra det med hjälp av differentialen. Ja, då har jag suddat lite grann och jag tänkte göra ett konkret exempel här där vi ska använda differentialen. Så i det här exemplet så utgår vi från följande funktion. Så vi har fxy lika med ln absolutbelopp x2 plus xy. Och det första jag tänkte göra är bara att beräkna själva differentialen. Och då använder jag bara definitionen här. Jag behöver beräkna f'x och f'y. Så differentialen av f, den får jag allmänt i en allmän punkt xy. Jag deriverar den här och då får jag
använda kedjeregeln. Så jag får derivera, jag får 1 genom x2 plus xy. Och så har jag inre derivatan, deriverar med avseende på x. Så då får jag 2x plus y. Så där har jag f prim x. Och så gånger dx. Och så plus f prim y. Jag gör likadant. Det blir kedjeregeln. Inre derivata här, det blir x. Så då har jag den. Så här har jag differentialen i en allmän punkt xy. Och vill jag ha differentialen i en speciell punkt, om x är lika med 2 och y är lika med 1 till exempel, ja då får jag sätta in x och y här. Och då ser jag att det blir en funktion av de två variablerna dx och dy. Okej, vad kan vi då använda det här till? Så låt oss titta på en användningsområde. Anta att vi vill approximera. Så vi vill approximera funktionen f. Eller mer speciellt så vill vi approximera skillnaden mellan funktionsvärdet i 2,1. Så f 2,1. Och funktionsvärdet en liten bit bort. Vi tar i punkten 2,01, 1,03. På detta viset. Okej, så hur kan vi göra detta då? Ja, om vi vill beräkna det exakta värdet först, så låt oss börja med att vi tittar inte på en approximation utan beräknar det exakta värdet. Så det jag gör då det är att jag beräknar helt enkelt den här skillnaden där jag sätter x och y, punkten xy till 2,1. Och så sätter jag delta x, delta y till 0,01 och 0,03. Och då vill jag beräkna precis f av x plus delta x, y plus delta y minus f av xy. Så det blir precis det jag vill göra. Det vill säga jag vill beräkna delta f. Så delta f motsvarar då f av 2,01, 1,03 minus f av 2,1. Och ska jag beräkna den här, ja då får jag sätta in det i funktionen. Jag beräknar det genom att sätta in i den här, ln x2 plus xy. Så då har jag ln absolut belopp 2,01 i kvadrat plus 2,01 gånger 1,03. Och sen har jag minus f2,1, så det är minus ln. Och då får jag 2 i kvadrat plus 2 gånger 1. Och jag ser här att det blir väldigt besvärligt att räkna. Jag har ju svårt för att räkna ut vad ln är exakt här. Så vi får slå det här på räknare helt enkelt. Räkna ut denna och räkna ut den här. Och då får jag ungefär, om vi använder miniräknare, att den här differensen är 0,0182. Så det här, än så länge har vi inte gjort någon approximation, utan det här är den riktiga differensen. Men vi såg att det blir ganska besvärligt att räkna ut den här ln av de här uttrycken. Så det vi kan använda här det är differentialen, att göra en approximation av den här skillnaden istället. Och låt oss säga jag behöver lite plats här. Ska vi sudda här. Jag fortsätter här uppe. Så om jag nu vill göra motsvarande approximation här. Så motsvarande approximation med hjälp av differential. Så det jag gör då är att jag istället för delta f beräknar df. Så då beräknar jag df. Och då får jag att df är lika med. Och df hade jag beräknat här. Fast nu så ska ju punkten xy, den känner jag till, den ska vara lika med 2,1. Så jag behöver df i den punkten. Och dessutom så ska ju delta x och delta y vara 0,01, 0,03. Men vi såg här att i df så betecknar jag det med dx och dy istället. Så att det är dx och dy som ska vara 0,01, 0,03. Och då får jag df här. Då får jag sätta in xy 2,1 i det här uttrycket. Så jag får 2 gånger
2 plus 1 genom 2 i kvadrat plus 2 gånger 1 gånger dx, och dx var 0,01 plus, och så sätter jag in det här 2 och 1, då får jag 2 genom 2 kvadrat plus 2 gånger 1. Ska ha ett gånger där. Och så gånger det y, som här är 0,03. Och då ser vi här, om vi jämför uträkningarna här nere där vi har ln, vi har massa besvärliga räkningar, så har vi mycket enklare uträkningar här. Så har vi väl bestämt f, så får vi mycket enklare uträkningar. Det är nästan så det här kan bli huvudräkning. Vad får vi? Vi får alltså 5 genom 4 plus 2, det är 5 sjättedelar gånger 0,01 plus 2 sjättedelar som är en tredjedel. Låt mig skriva 2 sjättedelar gånger 0,03. Och räknar vi ut detta så ser vi att det blir 11 sjättedelar, för jag flyttar ut den trean utanför, gånger 0,01. Så ni ser hur enkla räkningarna blir när jag använder differentialen här. I det här sista steget så använder jag miniräknaren då. Slår detta. Så det här är ungefär 0,0183. Så vi ser här hur pass bra approximationen blir när jag använder differentialen. Och det är för att jag ligger inte så långt bort från själva punkten. Dx och dy här, det vill säga delta x, delta y, är små. Och då är df en bra approximation till den verkliga skillnaden delta f.